hans lilla smutta anläggning som spelar väldigt, väldigt hög kvalitetsljud. Väldigt, väldigt hög kvalitet på ljudet på den här anläggningen. Musik, men för att testa så är det bra. Det är en ren testskiva. Mest björiga i dubbar så bynner stag i i vunja med vassaren tjö tlutsägen där haja nander i ljöv i vunja med glöktar tjö tlutsägen de hajna om tjärna nytt och ni vet in i dasarna hattu är det. Det finns en annan låt här också, lite trummor. Här är trummor. Det går att spela högt med en anläggning också. Det är en anläggning. Otroligt liten. Väger inte mycket. Sub till den här. På helvete, då går det att trycka på ordentligt. Man använder de här bara som toppar. Och sen kör på en sub. Helvete. Då går det att trycka på ordentligt. Här ser man också vad det finns. Det finns reverb på de här två kanalerna. Kombinerade mic- och tele-ingångar här. Kan köra mic-line. Jag har kopplat in på den här stereokanalen som går att använda som keyboard eller vad som helst. Monitor out och där. Sen finns det en kanal 5-6 här borta också. Mastervolym. Fruktansvärt enkel att använda. Och sen är det bara att snappa ihop allting. Trycka ihop den här. Det är som en... Ett enkelt recept. JBL E1 från ZP på www.billerud.se. Ha det bra.